humorgruppen Kaj, de har allihopa fått tre ord per person. Väldigt österbottniska ord som betyder väldigt mycket om man kommer från Österbotten. Och de ska i turordning få beskriva det här ordet åt dig, Isa. Och du ska försöka komma på vad det är. Och sammanlagt så har vi alltså 3 minuter. Varsågod och börja nu. Faffa min älskar ta en få nedför skjudalad och bak med sparchen att det här fanns där så han sov han vägen gick. Och samma lejs ta en plåga samma vägen. Gatskyltkarta. Nej. Ta en plåga vägen. Det var fullt och snö. Det hade kommit ny snö. Och då sko, alltså, han såg knappt vägen men ta pickade dem upp där på kanten. Det hjälpte. Alltså. Det är de. Jo, jag vet. Men jag vet inte vad de heter. De är pinnarna bredvid vägarna. Ni har resta botten. Lägpinnar. Yes, bra. Yes. Yes, det här året tog det riktigt hungro, så måste du liksom ta stuva och trotta ner i kvärnin och så kommer du ut på det, ser du normalt. Köttfärs? Liksom, ja, fast lite, tänk lite mer så det är toft. Lite mer tufft. Ja, du som trottar ner och så är det liksom, du skickar till Snellmans eller vilket företag som helst egentligen. Ja. Men är typ samma som du sa, fast lite mer ordentligt kan man säga. Köttbullar, köttfärs. Kanske doggare. Okej, bra. Ja, det här är grannast pladdje vad man kan ha i garderoben sin. Folkdräkt! Jag kanske fel beskrivning för det är faktiskt det grannast. Men det är näst grannast. Då du ska på dansin så lägger du upp det här om du ska vara riktigt bussig. Bussiga karrar tar på sig det här. Och kvinnor. Flanellskjorta, cowboy boots. Ja, nästan. Det är sån lite i armlöst plagg det här. Reflexväst? Nej. Det andra var rätt. Andra delen av det. Det är rätt. Väst. Men är det första? Jo. Men är ledarväst? Det första? Ja. Yes! Yes. Stora karrar så drar stora saker med stora maskiner. Det är väldigt, väldigt... Traktorpulling? Absolut. Yes. Då den stora karan kommer hem så ska den gå in och värma sig. Och då går den in och ses ner på en palla i gär. Och är till det bakom någonstans. Man brukar ha till det bakom lite, alltså till det typ bakom köket, alltså till deran. Man kan säga till det brukar gubben sitter och röka där ofta. Alltså, de har liksom en hink och så. Bakom bastun? Man lägger klabban i det här in i kaminen bara. Ja. Och så det här så värms hela huset värms upp. Ja. Öppen spis. Så kan du liksom, om du har kläder som du ska ha på tork, om du har varit i älgjakten, så kan du liksom lägga in den där och så värms dem upp sakta men säkert. Pass. Det här är ju ett gemensamt ord för märran och det här stoan och det här och kuddorna och gårdindin och lindorna och åkran. Nej, skogen. Det här innefattar allt som är viktigt i livet. Hej man. Rätt. Yes! Okay, yes, som varje österbottnisk man behöver för att orka sig genom sitt liv. En fru? Nej. En man? Nej. Jag ska in i munnen. Snus? Ja. Yes! Så där var tiden slut.